God dagen! Bra! Ja, vänta bilen kommer där. Då blir det en liten konvoj då. En liten konvoj nu kör ni. Ja.
sväng höger in på Brottkorpsgatan, sväng sedan vänster in på den andra gatan. Sväng höger in på E75, sväng sedan höger in på den första gatan. Sväng höger in på Kiberg-Vardø, sväng sedan höger in på den första gatan.